Migrationsverket är de som först tar emot de som kommer till Sverige för att de behöver skydd och vill stanna här. Migrationsverket är en myndighet. Myndigheterna är de som ser till att allt sker enligt de svenska lagarna. Här kommer Ferras och dottern Aja. De ska besöka Migrationsverket och berätta vad som har hänt och varför de vill stanna i Sverige. Det första man gör hos Migrationsverket är att ansöka, alltså be om att få asyl. Det är viktigt för Migrationsverket att få veta varför man har valt att lämna sitt hemland. Man måste också berätta hur gammal man är, vilka språk man talar, hur svår situationen var hemma och många fler saker. För i olika länder är situationen olika svår. Och kommer man från ett land där det inte är så dåligt kan Migrationsverket bestämma att man ska skickas tillbaka med en gång. Vad är det som krävs för att man ska få asyl? Att man kanske riskerar att dödas i sitt eget land. Då kommer man till Sverige och söker skydd här. När man har ansökt om asyl hos Migrationsverket så ordnar de någonstans där man kan bo. Dagsersättning är pengar som ska räcka till mat, kläder, medicin, ja nästan allt man behöver. Alla nyanlända barn får också gå hos tandläkaren och vårdcentralen gratis, precis som alla andra barn i Sverige. Den här filmen ska försöka förklara hur det går till när man kommer som flykting hit till Sverige och vad som avgör om man får stanna kvar här eller inte. Kort sagt, hur blir man svensk?